Hur är det att jobba med honom? Det är kul, det är avslappnat, det är varmt och spännande. För allting blir inte riktigt som man kanske trodde att det skulle bli. Hur då? Nej, men vi leker mycket. Både när det gäller det musikaliska, där vi hela tiden överraskar och ja, ser till så att man absolut inte står och är lugn och trygg, utan att man hela tiden är på hugget. Och så är Putte som person också, även privat. När man sitter och kör bil, till exempel om vi sitter långa färder, så kopplar han alltid ur växeln. Eller sätter på värmen i sätet, eller gör något annat. Han är ju liksom den här... Alltså han är fortfarande en busgrabb. Och det är det som är så underbart, att vid hans ålder så är han det.